Här i Almedalen har Veidekke nyligen haft ett seminarium om hur vi bygger mer miljövänligt och hur vi minskar klimatpåverkan i själva byggprocessen. Och ett projekt vi fick lära oss mer om, det var Veidekkes projekt i Norge, Trondheim. Vad är det för projekt, Per Inge Hene? Det projekt som heter Mål 50-50, det är studentboliger. Det är fem blocker i 9 etager. 630 boliger. I tillegg så er det også en stor barnehave som ble bygd i samme prosjekt. Hva er fordelen med å bygge i tre, opplever du? Fordelen er først og fremst CO2-reduksjon som du får på byggeplassen. Videre så er det rask montering, både av elementer, men også av komplettering av prosjektet i forhold til tømmer og andre fag som kommer inn da. Mm. Og nackdelarna med att bygga i trä, vad skulle det vara? Ja, nackdelar är i Norge så är det lite utveckling vart i förhåll till byggregler. Vi jobbar ju nu för att försöka påverka disse så att det blir mindre problematisk med träbygge i förhåll till speciellt brand som är mycket strängare regler i Sverige för exempel. Mm. Och det kommer bli fler träprojekt i Veidekke i Norge i framtiden. Ja, det kommer många. Veidekke är inne på 6-7 projekt allerede. Også kommersielle utbyggere i Oslo satser nå og vil teste ut bruken av massivt tre, blant annet OBOS. Mm.